3 nya meddelanden. Hej syrran, det är jag, Stina. Jo, jag hörde av Osman att pappa kanske skulle komma på din fest, men det kan inte stämma, för det skulle du ha berättat för mig, för då kommer ju inte jag. Ja. Okej, ha det bra nu. Hej sötnos, pappa här. Du, jag kan tyvärr inte komma på festen, för jag har en viktig lunch med några höjdare i veckan, ser du. Men ha det så kul och så hörs vi. Hej då. Ja, hej lilla gumman, det är pappa igen. Du, den där lunchen blev faktiskt inställd, så jag tänkte att jag svänger förbi Svedala och ställer upp på din lilla fest. Man vet ju aldrig, det kanske faktiskt kan bli riktigt kul. Då ses vi. Hej då. Men det, Kerstin ska väl sitta där? Hon ska ju inte sitta här. Ja, jag tänkte att det var din... Ja, vi trodde det var din mamma, så vi tänkte att hon kunde sitta där med dig. Min mamma har varit död i 20 år, så det blir lite svårt. Älskling, sömmen sprack. Är det champagne i de där? Ja. Finns inget alkoholfritt alternativ? Nej, det finns inte. Vi har ju sagt att min syster är gravid. Jaha. Ja, nej. Kalle. Nej, tack. Ingen kaviarnamn. Han ska heta... Han ska heta... Abdullah Mohammed. Jag menar allvar. Vad är det värt? Nej. Doktorn. Det är säkert. Det var en protest mot ditt dåliga jävla namnförslag. Det är ett bra namnförslag. Nej! Ja. Men gud, det här hinner ju inte laga nu. Ja, jag vet. Men... Du, jag har ju den där cowboyhatten och chapsen. Jag kan inte ha dem. Men vad ska jag ha då? Jag har ju ingenting annat. Nej. Vi skulle ju gå som fruktkorg tillsammans. Nu är allting förstört. Jag vet, men är det mitt fel att den gick sönder eller? Det är ju skitdålig kvalitet. Jag bryr mig inte om vad vi har på oss. Det är din bästis som har maskerat. Nej, nu kommer vi komma för sent. Ja, de får ta en taxi då. Ge fan i båtpengarna. Jag väntar där nere. Du kan väl skynda dig lite i alla fall. Ja. Hallå, min största flicka. Pappa! Hej, för lilla gång. Hej. Kung. Ja, det här är Sandy. Oh, hi, I'm Sandy. Hello. Sandy is my wife. Vi gifte oss i Vegas i förra veckan. Bra. Okej. Okay. I didn't know. No, you didn't know. Det är riktigt fint att ha gjort här. Det är nästan som ett barnkammer, kan man säga. Ja, en liten present också. Tack. Så. Du, jag var lite småhungrig. Tack så. Oj, det är äkta. Ja, jo. Och nästan i alla fall. Men den här veckan inte äkta. Vad är det för någonting? Är den dålig? En gammal tonfisk. Den ser väldigt blek ut. Den måste vara fel. Hallå! Okej. Nu måste vi upp. Om vi ska hinna till festen. Åh, vad du ska stressa igen. Kom nu, Elsie. Din syrra kommer bli arg. Om vi inte kommer hit. Kom nu! Vad ska du gå så där eller utklädd till?
moln eller? Eller till näcken kanske? Det är... Kom nu, sluta larva dig. Kom nu. Allvarligt talat, du måste ju raka benen förresten. Nej, jag tänkte raka benen. Ska du ha kjol på dig ikväll? Ja, men jag tänkte raka benen. Har man kjol så rakar man benen. Sätter du. Kom. Stina, kom nu. Din sida kommer bli skitförbannad om det är för sent. Skitsam! Som bor i den här, eller? Nej. Hej. Lena! Stefan, hej. Vi måste gå in med den här. Har ni eld? Nej, men vi röker inte. Du, sen. Det var en som tyckte att de smakade lite konstigt. Ja, det är konstigt. Men det är inget fel på den tonfisken med den? Nej, det är inget fel på tonfisken. Du lovar det inget fel på den fisken? Jag svär på det. För jag vill ju inte att någon ska bli sjuk. Det är nämligen så att jag har kapris i. Marlene, var är kattlådan? Kattlådan? Toaletten. Jaha! Åh gud, jag måste sätta upp en skylt. Här. Nästa sommar eller kamp. Jag tar det räcka väg till Grekland. Hej på er. Lena. Lena. Hej. Men tja, Stina, hej. Men gud, ja, grattis. Hej, Josman, hej. Så himla synd att den där bananen, vi hade varit jättefina om det hade haft den. Eller inte. Alltså, jag sitter liksom där borta vid honnörsbordet. Men då är ni ju bästa kompisar fortfarande ju, eller hur? I alla fall enligt Marlene. Lägg av. Är du sur fortfarande? Nej, det är klart att jag inte är. Ha. Du då, vart sitter du? Ja, tack. Det var du som ville ha alkoholfritt. Nej, jo, till maten, men jag tar lite champagne. Tack. Stina, hej, har ni varit någonstans? Grattis på födelsedagen. Hej Marlene, grattis på födelsedagen. Ja, tack också. Det är väl du som har gjort det. Ja, Pride-paraden. Fint att ha gjort det. Ja, tack. Ja, jag har varit igång här i några dagar, men det skulle ju egentligen varit pastell och så. Men... Verkligen jättefint. Det är läsk du dricker, va? Champagne, jag fick lite champagne. Ja, men den har ju en lever som en fingerborg. Åh, gud, vad gulligt. Ja, men... Ah, Stina, tack, Sida, vi tar lite snacks här borta. Ja, de där. Det är ju maskerad. Jag tror att de vill att vi ska börja gå och sätta oss nu, tror jag. Om man inte klär ut så blir det ju jättekonstigt. Puss. Sesam. Jättegott det här du. Det är dags att säga någonting. Hallå, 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 hallå. Hej alla. Nu är det så här att det här är ju en väldigt speciell kväll. Jag har faktiskt kommit ända från London, jag landade på Arlanda bara för några timmar sedan, för att fira min allra största dotter Marlene, som fyller år. Ja, nu är du faktiskt min äldsta dotter också. Bara en sån sak. Marlene har alltid varit väldigt intresserad av dans och musik. Och ja, när hon var liten så dansade hon omkring i hallen med massa underliga utstyrslar hela tiden och ville bli prima ballerina, precis som sin mycket vackra mamma. Men så blev det ju inte riktigt. Nej, Marlene blev ju istället socialsekreterare. Och det passade nog väldigt mycket bättre med tanke på din fantastiska organisationsförmåga och väldigt tunga benstomme. precis som en socialsekreterare ska ha. Nåväl, jag gick omkring i våningen i London där och funderade på vad jag skulle ge dig i present. Och jag menar, ni yngre människor, ni har alla prylar, allt vad ni behöver och så vidare, så är det väldigt svårt att hitta på någonting. Och i London har man faktiskt gått ifrån de här traditionella presenterna och ägnat sig mer åt att ge upplevelser. Experiences.
Och det är precis vad jag tänkte ge dig ikväll, Marlene. En upplevelse i form av dans och musik. Maestro! Som är på avdelningen, vi vill gärna säga några ord till dig. Och då har vi valt att göra det i form av en sång. Bra, är ni klara? Då kör vi. För dig Malin vill vi gärna sjunga. Du perfekt är och evigt unga. Alltid redo till varje pris. När vi på jobbet har haft en kris. Du är energisk, det vill vi lova. Har inte tid med någon kassanova. För från morgon till dagens slut. Du är den bästa, helt utan prut. Så denna dagen vi vill dig hylla. Med denna festen din dag förgylla. Och vi sjunger ditt lov och pris. Vi tycker om dig på alla vis. Vilken fest! Och vilken genomtänkt present, pappa. Ja. Härligt. Tack, tack. Jag har en känsla av att Marlene drömt hela sitt liv om att få dansa med en strippa. Och... då skulle jag bara, och mina och Marlens vägnar, vilja börja med att hälsa din nya fru. Välkommen till familjen. Jag måste erkänna att jag inte ens visste att skilsmässan hade gått igenom med... den förra lilla. Men skål Sandy. Cheers. Welcome to the family.
modig! Nej. Vilken fest, den är helt perfekt! Äsch! Har du din cowboy någonstans? Nej, han är säkert bara på toa eller något. Tänk att det blev du och Poppy, Stefan, ändå! Tycker du att det är konstigt att han valde mig? Va? Nej, men att du valde honom. Alltså, han är säkert en jättebra pojkvän. Alltså, ni är jättefina ihop. Han kanske har förändrats. Ja, det är bra. Jag känner på mig att du kommer hitta någon snart också. Förlåt. För att öppna paketet? Men när skulle jag hunnit det? Ska du inte försöka slappna av och ha lite roligt? Det är din 35-årsfest. Ja, men jag har roligt. Ja, det är jätteroligt. Ja, vad bra. Jag tycker mest det ser ut som att du bara springer runt och fixar och ordnar och städar och grejsar hela tiden. Ja, men jag kanske tycker om att städa och fixa och greja och så. Att man kommer i tid och så till exempel. Men Marlene, vi var en halvtimme sena, Max. Förlåt. Ni var en timme sena. Marlene, det är slut på snacks här ute. Jag ska bara slänga soporna så, ja, så kommer kom jag. Igen, kom igen. Du blir lite rullstolsbunden än, farsa. Du kan gå och hämta själv. Gå och hämta själv. Chips. Nej, fy fan vad äckligt. Det har varit upptaget en evighet. Glöm inte bara jag, det är ju inte... Vi gjorde nästan ingenting, jag lovar. Kom igen, öppna dörren nu för fan. Katrina. Du, fan, det är ju min... Snälla, släpp in mig då! Jag slår in dörren om dig! Jag kommer inte öppna nu, jag slår fan in dörren! Öppna dörren! Det var väl inte så farligt det där med dansen? Du hade inte behövt vara så otrevlig mot pappa. Det var väl förtjänt, tycker jag. Han är ju ett svin. Jaså? Det är han. Då kan jag tala om för dig att det är han inte alls. Nej, men då tycker vi olika. Kan jag få pissa i fred? Nej, du tänker ju bara på dig själv. Hur lätt tror du det var för pappa när mamma dog, va? Ta hand om två små flickor helt själv. Han gjorde allt själv och det skulle du kunna vara lite tacksam över. Skojar du? Det är väl det mest självklara i hela världen att ta hand om sina barn? Han gjorde dessutom ett skitdåligt jobb. Jag kommer knappt ihåg att han var där. Va? Det är farligt under att han är här ikväll. Han har inte kommit ihåg än den här födelsedag förut. Om du skulle fråga honom så kan jag lova att han inte ens vet vad du fyller idag. Vad är det jag ska vara så tacksam över? Kan du svara på det? Du gör alltid så här. Slänger ur en massa sanningar och vad fan som helst. Vad är det jag ska vara så tacksam över? Kan du svara på det? Sen ska jag städa upp efter dig. Men det är ingen som har bett dig. Sluta vara min morsa. Jag vill inte ha någon jävla morsa. Fattar du inte det?
Jag är 33 år, jag behöver ingen morsa längre. Släpp taget. Men du tror ju att du är så perfekt så att du kan bete dig hur som helst mot alla andra. Du har tur som träffade Osman. För hade du inte haft honom så hade du varit precis lika ensam som jag. För det är ingen som orkar med dig. Det är ingen som vill vara med dig. För du bara dömer och granskar människor. Så det är ingen som vill vara med dig. Medan alltså, du själv kan ju bara bete dig hur du vill. Du kan skita i folk. Du kan komma för sent. Du kan det inte alls varit. Va? Ensam? Det hade jag inte alls varit. Jag har faktiskt en bebis också. Ett barn, du vet. Kissar på mig. Va? Du har precis kissat ju. Det känns... Dörren. Det här måste nog sys. Aj. Aj, aj, aj. Du måste åka in med honom direkt. Ja, jag entré. Jag ska gå. Du, kan du köra mig? Jag ser ingenting här. Olle, kan du säga till Stina, är du snäll att jag måste åka in med honom? Mm. Kom, jag tror jag blir blind. Nej, du. Kom. Ska jag gå in och leta efter Osman? Stanna här, du måste stanna här. Ta fram mobilen. Ja, men där är det. Marlene, jag kan inte hitta chipsen. Du, pappa, det är slut. Pappa, Stina ska föda. Kan du stanna hos henne så ska jag gå in och leta efter Osman? Nej, men det där det är klart nu säkert. Jag går in och håller ställningarna så länge. Gud, pappa! Antingen gå in och leta efter Osman eller ring en ambulans. Sorry. Du. Hej, ursäkta mig. Vi behöver... Sätt dig, Stefan, sätt dig. Men jag... Sätt dig ner. Hej, jag heter Osman Mehdi, jag är läkare. Den här killen har gått in i en dörr, så han måste kyss omgående. Ni får ta hand om honom, jag måste tyvärr gå. Men... Jag måste gå, Stefan. Sätt dig. Du bara väntar en liten stund där, så ska vi fixa till den här. Följade runt och så pang! Så flög alla. Ja, det var så jävla häftigt. En annan gång. Jag var till ett annat tillfälle. Jag satt där i bur. Jag satt där alltså faktiskt 7 dagar. Vet du hur många timmar 7 dagar är? Nej, jag vill inte! Jag får inte prata när jag kommer. Ja, okej. Okay. Ja, jag är förlåt. Men jag blev full och bara blev det så där. Fan, hörru, jag älskar ju dig. Men kan du bara komma nu? Jag är på akuten, det gör skitont. Det är fan tur att jag inte blev blind. Vet du, de har nästan sytt i ögat på mig. Det gör asont. Jag älskar ju dig. Det här var skitdumt. Jag är dum i huvudet, jag vet. Men vad fan? Stina, du har besök.
älskar dig, Lisa. Och jag dig.